Och nu har det blivit dags för tips från coachen med Katrin Sundberg. Och i dagarna så avgörs ju Greklands framtid. Om inte EU beviljar lånet på 70 miljarder kronor så riskerar faktiskt landet att gå i konkurs. I ett desperat försök att få grekerna att förstå hur allvarlig den här krisen är så har man förklarat att deras skuld motsvarar 3 miljarder säsonger av Lyxfällan. Men vad säger du, Katrin? Ska vi rädda Grekland? Absolut. Det är klart att vi ska ha kvar Grekland. Vad är ett Europa utan Grekland? Det är ett Europa där det vandrar omkring greker helt planlöst och hyr ut solstolar till ockerpriser och inte betalar ett öre i skatt. Nej, Grekland ska vara kvar, för att där ska grekerna vara. Men du, vad ska vi mer, om vi ska bli lite konkreta här, vad tycker du att vi ska göra då för att rädda kvar dem? Helt enkelt. Helt enkelt ska vi göra så att vi skänker allt vi har till grekerna. Allt! Men då ska vi privatpersoner? Privatpersoner ska ge allt de har. Du och jag? Ja, och du. Och det är alltså vi själva? Själva, ja. Ja. Men en och en är många och tillsammans är vi starka, Per. Okej, okay. Märkligt förslag. Har ni filat på det här någonting, eller? Eller hur? Du vet, vi har filat i många, många år på det här. Vi har hållit på och tänkt och vi har tänkt så här. Hur gör vi? Vad sa du? Men Katrin, vad beror den här krisen på egentligen? Ja, det beror på mycket. Man behöver inte jobba ihjäl, så man kan bara ta det lite lugnt. Ja, men det är väl... Men tillbaka till problematiken här. Vad ska grekerna göra själva egentligen för att få ordning på sin ekonomi, tycker du? Lilla gubbe. Vad sa du? Vad sa du? Jo, jag sa att jag undrar vad grekerna ska göra. Gud, vad trött du ser ut. Ser jag trött ut? Ja, hur är det? Sover du? Både Idol och det här? Ja. Nej. Jo, men... Vet du, gubben, du tog vatten över huvudet. Jaha. Hur har du det hemma då? Du kan säga det till mig, det är ingen som hör. Ja, men lägg av. Ja, lägg av. Ja, men lägg av. Ja, lägg av. Ja, men lägg av. Ja. Tycker du att EU ska fortsätta och liksom vara den som hela tiden räddar Grekland och kliver in som någon form av storebror? Herregud, vad hände? Hur mår du? Bra. Men hur mår du? Vad gör du för någonting? Nej, det... Jag vet inte. Vad sa du? Vad var din fråga? Jag undrar om EU ska fortsätta rädda Grekland, var väl frågan? EU? Ja. EU ska fortsätta att rädda Grekland. Topp, tycker jag. Topp? Toppen. Det är toppen. Ja. Men du, vore det så farligt om Grekland konkade verkligen då? Tycker du det? Per, jag tycker att det vore härligt om Grekland bara la sig ner platt och bara var och kände: här är jag. Hej, Per. Hej. Ja. Ja. Men du, har du varit i Grekland någonting? Har jag varit i Grekland, Per? Jag föddes i Grekland. Är det sant? Ja, det gjorde jag. Och jag hade en liten mysig taverna som jag brukar gå ner och sjunga. Och då brukar jag stå där och bara känna: hej, Barbro. Sätt på din röda näsa och bli en clown. Vad åt ni där nere nu? Vi åt en massa grekisk ost då. Och sen så sjöng vi den här låten: här är jag på Grekland, vi ska vara i en zon, vi ska alla dansa. Katrin Sundberg!